Välkommen här nu till ett nytt avsnitt av Tofast Aeroxen. Nu ska jag börja med avgasröret, men först måste jag tillverka en avgasdos. För det följer inte med Tofast-kittet, konstigt nog. Så just nu på svarvar den bit som ska sättas fast i cylindern. Så vi fortsätter här. Då var den biten färdig-ish. Det är mer arbete på den. Snarare den här som jag hittade i jummorna. Ingen aning var det kommer ifrån. Men den passar perfekt i CC-avstånd. Så tanken är nu att jag svetsar fast den runt här. Och här. Sen svarvar jag av den när den har kallnat. Så sätt blir det helt plant. Sen blir det perfekt på cylindern så här. Så vi får se, han är inte helt oval. Så jag funderar på att man ska svetsa på lite material så att jag får en liten kulle där, vad man ska säga, så att han möter lite snyggt. Vi får se vad vi hittar på för fasoner där. Men nu ska jag svetsa ihop den här och sen drar jag av den i svarven igen. Ser dugligt ut i alla fall. Nu får det svalna. Sen ska jag dra av det med svarven. Och sen får jag se om man svetsar på material. Jag måste först se vilken sida det var. För att kunna slipa till den lite snyggt. Då har den i princip färdig här. Och ja, svetsad, avsvarvad, så den är plan. Jag har fräst ut lite extra där så att kunna få på fjädrarna. Jag har blästrat av den för att det ska se lite snyggare ut. Och nu matchar den perfekt här. Bortsett från att lilla raka kanten här. Jag vet inte om jag orkar bry mig om det. Och sen hittade jag den här i min låda som jag inte visste att jag hade. Och den passar ju perfekt. Bokstavligen perfekt. Så nu kan vi få upp här en avgasdos som är tät, rak och fin. Där. Nu är det perfekt övergång här. Om vi bortser från den här lilla där nere. Jag tror faktiskt att det där kan hjälpa lite med effekten. Och längden här, den tog jag lite för lång med flit. För att, ja, jag vet ju inte hur kort stosen behöver vara. Så blir den för lång så är det bara enkelt att kapa av den. Och så där blev det med avgasdosen på.
Ser stabilt och bra ut. Så, nu kan vi ge oss på pipan. Och här är en graf som är uträknad i Mota på exakt hur pipan ska fungera. Och som sagt, det här är bara en teori som teoretiskt ska vara rätt enligt praktiken. Men i praktiken så brukar det inte funka teoretiskt. Men ja, ni fattar hur det är. Och ungefär så här kommer effektbandet bli om jag får pipan exakt korrekt på millimeterna. Och som ni ser här så börjar den stiga runt, vad blir det, 9000 varv rakt upp. Sen blir det maxeffekt, vad blir det, runt 13 500. Och då har jag räknat på 37 eller 38 hästar på veven. Så blir det förluster i variatorn och så vidare. Så vi kanske räknar med 32, 33, kanske 34 hästar på bakhjulet. Och som ni ser i 2 grafer. Han har räknat med 2 förgasare. En 30 mm och en 36 mm. Och mitt membran, det stryper. Det kan inte flöda en 36 mm. Därav får jag samma effekt med en 30 mm förgasare som med en 36 mm förgasare. Och det finns inte så mycket bättre rid att köpa till sån här motor. Då måste jag byta till andra motorblock. Så jag ska helt enkelt byta från 36 till en 30 mm förgasare. Men det gör jag sen, inte nu. Utan nu ska jag fokusera på pipan. Och jag har måtten, men de kommer inte visa er. För det här är min pipa. Ni ska inte få tillgång till måtten och bygga kopior på det. Men som sagt, vi ska börja på pipan. Och jag har ju den här Malossi-pipan som jag ska ha på Testarossa-motorn. Jag svarvade den här stosen exakt samma diameter som den pipan. Men vinkeln stämmer inte för 5 öre. För er som tänkte man kanske ville testa med den här pipan, det går inte. Så jag måste börja sätta mig och räkna lite, för man vill ju ha en böj som går så här lite snyggt och sen upp så där. Så att jag ska klippa ut små pappersbitar med rätt vinkel med rätt rör. Så att det blir rätt vinkel så man får det snyggt och slimmat. Man vill inte ha det allt för grovt hugget. Så där, då är mallarna klara. Men nu ska jag rulla dem. Så att så jag vet hur pipan följer motorn. Så att det blir som en mall bokstavligen. Så jag kan se hur pipan blir. Och blir det inte bra, då kan jag skriva ut en ny i en annan vinkel. Så får man prova sig fram lite. Där, då har jag en del av
pappersröret här nu. Och det jag ska göra, jag ska bygga ihop de här med tejp för att kolla så att böjen blir bra. Så att den här förhoppningsvis får plats. Så där typ kanske. Så ska kröken gå så här. Så jag ska försöka tejpa ihop det och få ihop någonting bra. Och den här avgasdosen, den måste jag bygga om sen. För jag snackade med någon som ritade i pipan. Det är måttat från precis kant till kant på cylindern. Så den här cylindern måste starta precis där. Jag kan inte starta cylindern här eller ens där, utan det måste vara precis upp mot cylindern. Jag är osäker på om ni ser det där nu. Så jag ska ta bort avgasdosen så jag kan mäta cylindern. Eller mäta röret precis så som man ska gå i verkligheten. Ja, som ni ser, vinkeln blir inte rätt. Så nummer 3, 4 och 5 skulle behöva öka vinkeln lite på. Nu blir det ju inget bra. Jag ska klippa ut 9 av 3, 4, 5. Gör dem i andra vinklar. 1 och 2 fungerar faktiskt väldigt bra. Nu har jag fixat nya vinklar på 3, 4 och 5. Och det ser mycket bättre ut genast. Ser att det varit en snygg vinkel där. Kanske nästan lite för mycket. Men det går nog att justera sen när man vrider konerna för varje del så att man får lite bättre. Men jag skulle faktiskt vilja få en liten vridning på den här också. Typ mitten här. Eller kanske 2 snygga vridningar. För nu sticker han rätt ut åt sidan. Jag vill ha en lite mer slimmat. Så tanken är att röret ska gå lite ut så och sen snyggt gå upp där. Så jag ska faktiskt in och skriva ut en ny 4, men dela upp den i 3 små bitar istället. Så det blir förhoppningsvis bra. Jag återkommer. Då är pipan klar. Vad säger man? Pipan. Jag tror inte den klarar temperaturen så bra. Men vinklarna... fan, klart han fastnar. Vinklarna är riktigt bra här nu. Det här kommer bli riktigt snyggt. De återspeglar ju inte verkligheten till 100% för att det är sladdrigt papper. Det kommer bli stabilare sen när det är metall. Så... ja. Jag ska göra en liten provisorisk upphängning här nu för att se så att det ser bra ut. Men härifrån ser det väldigt bra ut. Vinklarna ser bra ut. Han matchar perfekt i avgasdosen där. Så hänger upp han så får ni se hur det blir. Ungefär så här kommer det bli i verkligheten. Alltså, så gott det går. Som sagt, det är en pappersmall. Det är inte 100% korrekt för att det är så sladdrigt. Jag har tejpat upp han nu i alla fall. Han ska ut lite mer så att som sagt, det speglar inte verkligheten. Det viktigaste här är att han följer en snygg böj längs med hojen där. Så han ska se ut som ett massproducerat rör. Ungefär som det här Malossi Testarossa-röret. Det ska se ut ungefär som den i snygga vinklar. Vilket jag tror att jag har lyckats med. Så att nu ska det här bankas ner i metall. Och det är mycket jobb. Om ni tyckte det här var mycket jobb, då ska jag göra exakt samma sak fast med metallen sen. Så, Och det får ni tyvärr vänta med till nästa avsnitt. För nu är det slut på part 1 av att bygga avgasrör.
Så nästa avsnitt, då ska det bli metall. Och vi får se om det blir en part 3 också, part 3, del 3. För pipan, för som sagt det är mycket jobb för det. Och jag hinner inte göra allting på vardagarna, eftersom jobb och allting, ni vet. Så nästa fredag blir det tillbaka med testarrossar och sen då blir det förberedelse av lackering, slipa ram och svetsa lite och sånt där. Så köp mina merch. Sådana vill ni ha, va? Jag har inte rätt tröja nu, men ja. Och stötta mig på Patreon, det hjälper jättemycket. Tack ni som gör det. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Vi satsar nu på 20 000 prenumeranter. Jag är just nu på 19 130 någonting. Så prenumerera, gör det, snälla. Och glöm inte klockan där nere så att ni får aviseringar. Jag har lagt upp ett nytt avsnitt så ni inte missar det. Så tack för att ni kollade. Och jag hoppas ni har lärt er något nytt nu. Hur man gör avstämda rör. Så fortsätt ni följa till nästa avsnitt. Vi syns på fredag. Ha det så bra.